tired of being what you want me to be. Ingen mer musik nu. Det här var nog något av det värsta du spelat innan en stream, okej? Okay? Det var länge sedan jag hörde låten också, kan jag erkänna. Jag vet inte riktigt varför. Vet du det? Spotify rekommenderade den låten, men det gjorde de. Jag tänkte, det här kan bli spännande. Men det, nej. Det är inte en jättebra låt längre. Vi ska upp ett spel, ska vi ha. Ska vi ladda in en grej här? Så! Så vi spökar den här sista bossen. Min plan är helt enkelt att bara prova utan vapen eftersom bror gör sig bra på att slåss. Så. Nej, det är lugnt, Spyro. Det passar inte mig heller riktigt om jag ska välja. Så ja. Så potens och så bara bunka honom, tänkte jag. Så försöka. Oh boy. Nu har vi en ny layout. Det kanske funkar bättre då. Det är han jag har. Är det det här blåa? Jag börjar fundera på. Vissa fiender som har grunt med så här blått på sig hela tiden. Ajajaj, karamba. Bunka och dodgea, ja. Woho! Det här var en dodge då. Fast. Jag måste erkänna att jag har fuskat lite. Jag har kollat på YouTube hur en person gjorde. Men det är ju bara liksom att. Ja, nu dör vi. Vi kan ta en död där och så. Prova det igen. Nu ska vi se. Just det, då måste vi börja. Men potens funkar inte det på svärd också, eller? Nu ska vi se. Brawl and melee attacks. Melee borde ju vara svärd, liksom. Du har fuskat mycket, du. Okej, spännande. Aha. Det hänger två i Ludvigs rum på hans, som du gjorde. Jag tog han vägen. Snart. Jag ska hjälpa mig. Vad är den då? Vad är det då? Ett ögonblick bara. Åh, oh, tillbaka igen. Hej, hallå där, du kan ju inte slå mig med vänns. Nu ska vi se. Funkar fint med svärd, bra. Tjena, Mingert. Läget ikväll. Nu vinner du. Ja, det ska vi göra. YouTube fuskar, okej. Okay. Bra. Måste bli bättre på att ducka helt enkelt. Jag har ju typ två blodpåsar kvar, men jag hade ju hoppats på träna lite så här dodge först liksom. Nu ska vi se. Nightbot. Jag har godmodat mig genom ett par bossar i det här, kan man ju säga. Jag vill inte göra det första genomspelningen nu, men om jag ska spela igenom det igen så kommer jag göra det också, kan jag ju säga. Inte första gången jag har spelat, men efterföljande runs, precis. Ja, bossarna är inte tokbra i det här spelet direkt. Nu räcker det, Nightbot. Folk vet. Hur duckar man hans attacker då?
teleporterar han sig när jag är mitt i ett slag, då blir jag träffad liksom. Jag gillar ju att slåss, så det är ofta. Jag gillar potens, det gör mer ont då. Nu måste jag säga att det går bra. Jag tyckte jag tittade på hans liv och sådär, men nu går det bra. Sen tittar jag på mitt liv och sådär. Ja, kanske inte 100%. Vajajajaj, jag tog han vägen. Han är uppe nu, ska han hoppa? Nej, det var han inte. Andra fasen kommer bara till en gång för typ några dagar sedan, så jag har ingen aning. Jag ska tända lamporna, sen vet jag inte mer. Minger tar feber, det låter ju inget bra nu. Hoppas det släpper. Jag har haft huvudvärk hela dagen, men nu är den nere på en hanterbar nivå. Men din pisseråtta. Ja, men det går ju bra i alla fall. Det går ju bättre nu än vad det gjorde sist, förra gången. Så att. Det är bra. Det betyder ett framsteg. Storfmus! Jo, fas 2 är ju då är en stor storfmus. Ja, där uppe är ju massa storfmus. Nu ska vi inte titta på dem. Nu ska vi... Men det känns som att slås här nere är bäst. Vad gör jag nu? Då är vägen. Hallå? Oh, du gjorde den. Nej men. Jag får bara trycka två gånger på slaget. Tycker jag den där tredje gången. Det är då man tar stryket. Ah, sådär. En, två. Nu träffar jag bara en. En, två. Nej, en, två. Alltså det healar ju inte mycket. Han gör ju så här aggravated damage. Han gör ju så här skada som inte healar. Jag kör blood heal, men det hjälper ju föga, vet du. Vi får Bertil. Jag vet inte, tidigare, precis i början i spelet när han var med i en cutscene där, så trollade han ju fram typ såhär... Vad var det? Såhär vargar och grejer. Nu slår han ju bara med svärd och håller på att fåna sig. Fas 2! Jag har... inte sett trailern, tror jag. Jag har haft uppe den på YouTube många gånger, men jag tror faktiskt aldrig jag har tittat på den. Oop, oop. Jag har känt mig lite mer så att säga safe på vad jag gör, så att jag sparat här. Så det är ju så här små mikron här. Shirop Tyran Behemoth. What? Jaha. Lol. Kanske måste ta hand om dem först. Okej, okay, fine. Får ta hand om dem först. Det verkar snyggt det. Jag ser att, nu ser det vara Spyware som postar någon sån här bild på Brujas. I min Discord, det såg ju ascoolt ut faktiskt. Såg riktigt häftigt ut. Tunt. Nej, nu slår jag tre gånger. En, två. En, två. Sen skiter jag om du missar den första liksom. Jag vet inte om man teleporterar när man har varit nära honom för länge eller när han har tagit ett visst stryk. Där sprang jag ju in i den, jag får skylla mig själv. Det är räckvidd på hans jävla smörkniv alltså. Vad gör de här fladdermössen?
glömde jag hila mig. Mitt fel. Nej, fel dörr. Han är nog nere om en timme så här. Hur lång tid tog det för dig, Spyware, när du var här och nitade den här killen första gången? Woho! Nej, nu har vi så här dålig början igen. Det här var ju bara ännu sämre. Okej, musik i alla fall. Sämre bossmusik i spel. Men vad var det här? Det var inte så det skulle gå. Vad är det där? Den här fasen gick ganska bra, men fattade inte alls andra fasen. Sen insåg jag att den buggat. Okej, vad händer då? Eller är det top secret? Tre försök? Okej, wow. Jag tror jag är inne på typ 40 eller någonting. Där. Så jag får inte riktigt hur... Chop, chop! Tre försök, jag hade fina vapen och aldrig hela, jag hade lort på hela genomspelningen, så jag hade en hel del att använda. Okej, men då så. Önskar jag hade eldkastaren, den har alla sagt ska vara bra. Man hade inte råd att köpa den. Så det blev ingen eldkastare, vet du. Det gick inte att använda lamporna. Ja, då, ja, då är det buggat. Det är liksom det hela fighten går ut på. Är du nu? Där borta. Okay. Wow. Stay teleport, bro. Var jag för långt bort? Genom fjällaren, det är ju rättvist. Okej, livsmätare tom. Så är bra. Se, vågar man spara här nu? Det kan man nog göra. Eftersom vi ändå har en save precis innan bossen, så vi gör en ny save här.
viktigaste är ju faktiskt att varva spelet, inte att göra det helt perfekt. Det här ser inte ut som saker man kan tugga på. What the hell? Okej. Wow. Igen borta. Vila lite igen. Wow. Nu ska jag tända lampan. Nej, men det kommer nya! Slängde en polis på mig, okej? Okay. Är det något man får lov att göra sådär? Okej, nu gäller det bara att se om han landar i lampan. Var är han? Där är han. Nu kastar han bilar på mig också. Hallå där. Inte okej. Bra, försvinn ditt lilla miffo. Jag har ett stort miffo att ta hand om. Spännande grej. Och slowed som början. Han har släckt lampan. Ja, kom igen, så här långsamt kan man inte vara. Det var så här Sonic vampyrskrik av något slag. Alltså, är den lampan ur funktion nu då? Det var... verkar så. Nej men, okej, grabbar. Okej, han är borta nu, det är inget mer va? Okej, coolt. Det har nog bytt ett typsnitt. LaCroix. Tar vi fan en save här med, så slipper jag röra den bossen igen. Tack för GG:et. Så vi ser. Ja. You betrayed me. Jopp. Säkert. Guidance, responsibility, opportunity, power. And now you enter my building. Cripple my organization, kill my most loyal associates. You devil. Sparfilen, skärp dig. I still got my sarcophagus. And I have the key, motherfucker. You've done all the work for me once again. So much to learn. I thought I had lost it all, but no. Here you've sailed on a Gehenna wind, bearing my salvage. Mm-hmm. The key to my future. What are you so happy about? You want it so bad, why don't you come over and take it? You long-winded, ego-thrashed pig. Prick. Give me the key. I won't, never, or just F you. I said, give me the key. Sit down, LaCroix. The key. I need the key. Don't you understand? This city needs a leader. The quenching will kill us all. There's a power that's inside that sarcophagus. I can protect this city. Give it to me! Vad håller han på med? I hear they're looking for a new prince. 2.
your powers are considerable for one so young. You will be a great asset in the years to come, and the sarcophagus will reside safely in the hands of the Camarilla. I told you before that there are some powers in this world that are... Whoa! Ljudet bara åker fram tillbaka. Jag tror det är Mingert. I believe that it may be in our best interests not to find out. If these be the final nights of our existence, I do not rush to bring about Gehenna any sooner than if need come. Let the shadows of time cover this dark treasure, so that eventually it fades even from our memory. Some things are best forgotten. Indiana Jones flashbacks. Okej, de gömde kistan. Credits. Okej, det gick lite fortare än jag trodde det skulle gå att spöa bossen, men... Nu lyssnar vi på den här låten som Spyware gillar. Jag ser om det är något kul efter eftertexterna. Annars så drar vi igång nästa spel. Andrew Meggs. Lacuna Coil. Det är de som har gjort låten. Det är de som sjunger nu. De lyssnar jag mycket på för typ många år sedan. Håller de på fortfarande? Jupp, Swamped heter han. Okay, cool. Tack för GG, Mingert. Nu har du fått se nästan hela Vampire. Tror inte du var här när vi började precis? Camarilla Ending, okej. Okay. Vad var de andra endings då? Eller kanske jag kan ta reda på sen. Men då blir han den nya prinsen då, han, vad han nu hette. Jag kommer inte ihåg vad han hette. Han som dök upp där på slutet, han som bodde i det här huset med de här konstiga korridorerna. Han är så fin för det här, okej. Okay. Office manager, är det något man måste ha med? Varför bryr jag mig om vem som har skött kontoret? Vi har köpt på tvåan sen, det håller jag med om. Tre slut till. Okej, okay, nice. Ta en liten paus med Vampire och se om man kan springa igenom och se de andra sluten då kanske. Eller fyra. Plus ett tillagt av plusmodden, okej. Okay. Finns lite att välja på då. Burgermeister. Nej, just nu känns det spännande att se vad tvåan inte var med sig här. Ungefär samma namn överallt här. Många som har gjort mycket. Kanske skulle göra Bitgoblinen lite mindre. It's in my face. Det är moddens eftertexta, jupp. Thank you.
fast det syns den så dåligt. Bitgoblinen om den är för liten. SDK Guides Tools. Det är ju mer mod efter texter än för det officiella spelet. Wurzelprumpft. CJ.DK. Iiii, kiddies. Quake. Voodoo. White Wolf Publishing. Vampire the Requiem. Det finns fler vampire-spel alltså. Activision, de har man hört talas om. Vice President of Studio. Så var det de här som ställde till det då, så att det inte blev färdigt. Special thanks to Valve. Nvidia. Three Wave. Requiem kom innan detta ganska annorlunda. Jag tar och googla på lite senare här. Central Technology / Installers. Mm-hmm. Snart får vi reda på vem som caterade också. Det brukar stå i eftertexterna på alla storfilmer nu för tiden. Vilken cateringfirma de använder. Quality Assurance Customer Support. Vad är det där? De kanske fick några samtal när spelet släpptes. Vad blir nästa spel? Det blir Diablo 1. Jag har ju kommit in en ny på GOG. Ska jag dra och testa. Det var jättelänge sedan jag spelade Diablo. Jag tror sist jag spelade så kom det på PlayStation 1. Den versionen. Sen dess har inte rört det. Och nu släppte de det igen på GOG. Så jag sitter fram emot att få dra igenom en gång till. Så fort vi har sett vad som händer med eftertexterna / efter eftertexterna så ska vi försöka dra igång det istället. Jag får med att det inte är jättelångt, det första Diablo. Manager, Night Shift. Du blir så glad nu, okej, vad bra. Du gillar också Diablo då, låter det som. Jag gillade det då i alla fall. Diablo 2 var ju galet bra. International, okej, nu kommer det ännu mer... Diablo 2 kör jag igenom en gång. Du tyckte Diablo var helt okej? Okay? Bra. På PlayStation hade du den dåliga smaken och ger den svenska översättning också. Vilket ju inte var särskilt spännande. Kör du bara för par år sedan, 2017. Då är du mer inne i det än vad jag är. Det är också sånt spel man skulle ha sparat liksom och inte sålt av.
Tvåan är din favorit. Du tyckte de ändrade för mycket i trean. Ja. Jag tycker båda är bra i och för sig. Warcraft finns till PlayStation också, om jag inte minns helt fel. Eller om det var Warcraft 2. Så några Blizzard-spel kom till PlayStation. Förstår inte vem som vill sitta och spela Warcraft på ett PlayStation, men det finns. Swamped by Lacuna Coil, helt korrekt. Otjämmat också. Det lyssnar jag också mycket på. Ministry, mycket spännande musik här. Trean är min solklara favorit av tre spelare, säger Spanner. Men generellt föredrar jag nog generellt utav det till mig. De flesta andra action-RPG jag spelat. Ja, vad är det mer man har spelat? Jag har spelat många action-RPG, men det är inte många som har varit bra. Path to Exile tröttnade jag på väldigt fort. Gillar inte runorna som skills. Tyckte skillsen var bättre i tvåan. Skillsen var bättre i tvåan. Jag gillar det här. Jag är lite oskuld, jag gillar skillträd. Som Diablo 2, tidiga World of Warcraft. Sen slutar de ju med det. Sen, ja, nej, det gillar jag. Så man kan se vad som liksom finns längre. Ja, det var inget kul efter texten, men nej. Ja. Men då... Torchlight 1 och 2, Victor Brand spelar jag kommer att tänka på. Nu ska vi se, om jag gör så, nu får ni stå ut med att jag så gör vi så. Där var jag, tada. Kan jag ha pausskärmen uppe medan jag pillar med resten här, så nu ska vi se här. Måste vi ändra i Nightbot här, så ska vi se. Ett PC GOG Day 1. Vi ändrar där må jag bara. Så här. Uppdatera. Spela Path of Exile på PS4. Startar vi där. Victor Vran är nice, okej. Okay. Då skriver vi tillbaka till Heatboard. Vi hostar lite.